Är det sant att Kim är ingen där tjejen är tillsammans? Älskar den här. Men varför gjorde du det? Jag har fått in en namnlista från elevkåren. De vill att John byter skola. Det var fel att låta dig flytta hem igen. Tyst! Hur kändes det då? Jag kände inget.